Norge leder över Sverige med så här mycket i nationstävlingen i olympiaden. 5 guldmedaljer har de. Och silvermedaljer har de som kan gödsla med. Och jag ger mig fan på att om Ibsen levde nu så skulle han också åka skridskor. Mosevisionens underhållningsavdelning har tröttnat på att producera menlösa ofrägliga program. Och Helmer Bryds Eminent Five Quartet har blivit protestsångare. Och vad är det ni protesterar mot? Norge. Det sägs ju att man inte ska generalisera och säga till exempel att Tyskland ej är bra. Det ska man inte heller i allmänhet, jag tror. Men detta gäller inte om det land där norrmän bor. Norge, Norge, det är ett ruttet land. Norge, Norge, ett jävla rövarband. Norrmän, norrmän, de fiskar dåligt torsk. Om du ser en slisk och han sticker åt en fisk är han utan tvivel norsk. Bravo, det är rätt. Ja, norrmän är förskräckliga, så fula och så små. Med slipsar som är äckliga, med norska blommor på. De larvar sig och sjopar sig och joddlar och står i. Man frågar sig när man de ser, hur korkade kan man bli? Tjo! Norge, Norge, det stiger aldrig fram. Norge, Norge, med 1000 hem. Norge, Norge, du skamfläck på vår jord. Känn det står en stank ända ut i Dagens Bank från ditt norska smörgåsbord. Man borde ge en riktig smäll till Norge som nation. För att de har så fula fjäll och taskig folkpension. De gör ju inga bilar och cyklarna är kass. Och deras store endeskald, han heter Peter Dass. Norge, Norge, är världens sämsta land. Norrmän, norrmän, de borde ta som hand. Norrmän, norrmän, det folk som Herren gav. En hopplös håg och en panna som är låg så att hatten ramlar av. Minimimba, dagadabadaj, dagadaj, dagadabadaj, dagadaj, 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 dag